Så där, vilken slutsats kan vi då dra? Och den har jag ju redan skrivit i egentligen. För det jag har sett är att vi får en förskjutning vänster-höger. Och då kan jag skriva så här då att grafen förskjuts det steg till, vi kan börja med vänster. Om värdet på det, alltså om det är större än 0. Och så sen så vet vi då att grafen förskjuts det steg till höger om det är mindre än 0 på det där sättet. Så, och varför är det så här då? Ja, om vi tar och jämför till exempel g av x och g av x plus d. Då är det så här att det här g av x plus d, det antar samma värde som det här g av x när vi då har samma värde inom parentesen. Så det jag menar är alltså följande att jag skriver det här g av x och g av x plus d antar samma värde när det som finns inne i parentesen är detsamma. Så till exempel g av, vi kan säga 5, har samma värde som när x är 4 och d är 1. Det vill säga g av 4 plus 1 här då. För då blir ju det 5 här inne. Så det är det jag menar här då.